Ja, mittfältsduon Ingo här. 2-2 i en tidig seriefinal mot Deniro. Känns det bra? Det känns helt okej. Tyckte vi fick spela mycket försvar. De var lite bättre än oss, spelmässigt. Alltså, vi kanske hade lite bättre chanser, men ja. Summa summarum ett rättvist resultat. Okej, och ni fortsatte i topp? Ja, det känns väl bra. Ja. Saknade ett par tre gubbar idag. Det märktes ganska tydligt att vi inte kunde rulla runt på så många. Det har väl varit vår styrka innan en större trupp. Ja. Siktar ni på Serie A då? Absolut. Har ni där att göra? Jag verkligen. Ja, det tycker jag också. Får se vad Silly Season har erbjudit.